Ja, jag får säga välkommen till Sibba, Sibbas bygdegård, till denna landsbygdsdebatt. Och det är egentligen, det finns många platser i Halland som det är bra att ha landsbygdsdebatt på, men Sibba är en av de bästa. För det som betecknar Sibbapsborna, det är att man väntar inte på att någon annan gör något, utan man fixar saker och ting själv och ser till att saker och ting händer. Det är en väldigt aktiv bygd här. Åker ni runt här så ser ni att det finns många företag, många lantbruksföretag utav olika slag, men också andra företag i den här bygden. Och det är en bild som präglar landsbygden, men det är en utmaning att driva företag på landsbygden. Och den här landsbygdsdebatten har ju kommit till lite grann för att lyfta det här. Hur ska vi hjälpas åt för att utveckla landsbygden? Och att inte landsbygden ska gå mot någon form av avveckling. Och att inte landsbygdsboende ska vara ett undantag. Alltså, jaha, ja, men väljer du bo på landsbygden så får du sämre service. Det får du räkna med när du är på landsbygden. Utan att det ska vara självklart med service både i staden och på landet. Och de som ska samtala, det heter debatt, men vi har sagt att det ska vara ett samtal idag, är Agneta Börjesson, Miljöpartiet, och Ola Johansson, Centerpartiet. Båda riksdagsledamöter. Och jag tycker att Agneta, du får börja och presentera dig och dina frågor som du jobbar med i riksdagen. Ja, jag heter ju Agneta Börjesson. Jag kommer från Kungsbacka i norra Halland och jobbar i riksdagen med kriminalvårdsfrågor. Sitter i justitieutskottet. Sitter också som ersättare i kulturutskottet där jag jobbar mycket med de här digitaliserade frågorna. Spelpolitik, upphovsrättsfrågor och den typen av frågor. Sen sitter jag också som ersättare i civilutskottet, där är jag väldigt sällan. Och sen har jag också, jag ser ju att jag har Sparbanken här, jag har också ett sånt här väldigt roligt uppdrag. Jag sitter i Riksbanksfullmäktige som ersättare och där är man med hela tiden, så det är väldigt roligt. Och i Nordiska rådet. Då kan vi fråga dig om hur det går med räntan då. Ja, det får vi ju snart veta här före jul. Det blir ju jättespännande faktiskt. Det tror jag vi alla tycker. Ja, tack Agneta. Ola, du får presentera dig. Tack så mycket. Ola Johansson heter jag. Jag sitter ju för Centerpartiet i riksdagen. Jag har gjort den här mandatperioden innan dess. Så var jag kommungubbe i Kungsbacka i 4 år också. Jag är ursprungligen från Falkenbergstrakten. Lantbrukarson, men har bott i Kungsbacka sedan 1980 ungefär. I riksdagen så jobbar jag, jag sitter ordinarie i civilutskottet, ja det stämmer, Agneta är inte ofta där. Men det är, man får koncentrera sig på det som man, som det är så väldigt mycket att hantera i riksdagen, så man får försöka bli duktig på något. Och i min del så handlar det om plan- och byggfrågor och bostadsfrågor till 80%. Övriga bitar av civilutskottets verksamhet, det har ju att göra med konsumenträtt och associationsrätt och försäkringsfrågor och såna här grejer. Men just bostadsfrågorna, det finns ju så väldigt mycket kring hur vi organiserar samhället när det gäller bostäder som skapar möjligheter för människor att leva och verka i hela landet. Så det är superduper intressant. Och om jag ska nämna någonting av vad jag gör utöver eller vid sidan av, så är jag förbundsordförande i Bygdegårdarnas riksförbund med 1417 stycken samlingslokaler som denna runt omkring i hela Sverige. Det är ett jättespännande uppdrag. Tack så mycket. Och förutom våra politiker så har vi också från Svenskt Näringsliv några företagare som ingår i en grupp som heter Team 16. Vi ska presentera den lite senare. Men jag tänkte också att de företagarna som är här inbjudna hit ska få presentera sig. Och först tänkte jag att Anna Ström, som kommer från Unnaryd butik Paletti, ska få presentera sig lite grann. Tack. Anna Ström heter jag och kommer från Unnaryd tillsammans med min kollega Linnea Petsson, som inte har möjlighet att vara här idag.
driver vi sedan 2 år tillbaka, butik Paletti. Jag har lagt lite broschyrer på bordet, om det är någon som glömmer vad jag säger nu så kan man ta med sig en sådan. Vi är ett koncept kallar vi oss och driver en livsstilsbutik på webben i Jonnarid, i Eksjö nu sedan i våras och även som en inhousebutik i Halmstad sedan en månad tillbaka. Och vi satsar på att inspirera till en hållbar livsstil, en medveten konsumtion, som ett litet ekovaruhus som erbjuder schyssta produkter. Och när jag kallar det koncept så vill jag också tydliggöra att vi jobbar mycket utanför butikerna. Vi tror på det att man ska hitta alternativa sätt att sprida sitt budskap idag. Så att vi jobbar mycket med pop-up-shopper ute på marknader. Ta tillfällena som bjuds och jobbar även som kvinnliga ambassadörer och är duktiga på att inspirera andra, tror jag, på med andra. För att själv är man inte alltid så stark utan tillsammans kan man göra mycket. Tack så mycket, Anna. Vi kommer till att återkomma till dig lite senare. Jörgen, varsågod, kom fram. Hej, tack. Jag heter Jörgen Tolbersson och driver Glassbacka lantbruk tillsammans med min bror. Vi har slaktsvin och mjölkproduktion och växtodling. Så vi har det i Vässigebro med Romberg och så ett antal gårdar. Våra ränder uppe i Kroksvid, Tege, skogsbygden, så den hålls uppe. Så vi har ungefär 5000 slagsomplatser och vi omsätter ungefär 25 miljoner och 5 anställda. Så länge vi återkommer till dig också lite längre fram. Jag sa att Anna är inte med till 16 ska jag rätta till, men Jörgen är med plus ett antal andra företagare. Och jag, Mikael Klanko, regionchef för Svenskt Näringsliv är här, så vi berättar lite om till 16, för det har ju lite med landsbygden att göra. Ja, jag har ju varnat. Hejsan, tack för att jag var med här. Det är mitt andra hem där, jag åkullar på vinter här året, så det är som att vara hemma nästan. Jo, det är så att till 16 består av 16 företagare som var med på en framtidsmöte i våras i Stockholm med Svenskt Näringsliv. Det var 1000 företagare på plats. De företagen som var där så frågade om vi skulle fortsätta vårt engagemang, och det har vi gjort. Med att 16 företagare möts 16 gånger klockan 16 till 18 hela hösten. Och då bjuder vi in riksdagsledamöter, lokala kommunala politiker, regionpolitiker. Senaste måndags var vi på Lögnäs Forus och Linda som är en av företagen som är med där. Och det är företagare som bryr sig lite mer än genomsnittet, berättar lite grann om vilken fråga som är viktiga för dem. Och det är väldigt mycket fokus på bredbandsfrågor, tillgänglighetsfrågor, sånt som hindrar dem från att växa och verka och där de är. Och vi försöker då samla upp de här kunskaperna, så åker vi till riksdagen tillsammans med riksdagsgruppen i Halland den 22 januari så vi träffar er för att ta upp allt vi har pratat om. Det är vårt sätt att bidra med att fokusera på och engagera företagare. Och i den gruppen finns både, alltså alla typer av företag med? Handlade lantbrukare, det finns eventföretag och det finns elinstallatörer, det finns allt, städföretag och sånt. Vårdföretag, så det finns alla varianter, transportföretag och så. Vi försöker vara så breda som vi kan. Och det är ägarledda företag vi har med oss, så de kan säga precis den obekväma sanningen. Tack så länge, Mikael. Som sagt, vi återkommer till detta lite längre fram. På landsbygden finns ju också många, alltså jag nämnde lantbruksföretag, och de jobbar ju under lite speciella förutsättningar med regler och lagar och sådana saker som påverkar deras verksamhet utöver det som är att man finns placerad på landsbygden. Vi kommer också att återkomma till det lite senare. Och jag ska säga lite regeln för debatten idag, att vi ska ha ett samtal här och ni får gärna ställa in frågor tillsammans. Fördjupa frågor som ni känner att våra riksdagsledamöter eller någon av de andra medverkande inte riktigt svarar tillräckligt tydligt på. Så spela in frågor så fördjupar vi debatten.
Men min första fråga, inledande till er. Vad anser ni är den största utmaningen för landsbygdens utveckling idag? Du kan ta både hot och möjlighet. Och börja med möjlighet, det är positivt. Agneta, ja, det som har hänt de här senaste åren, det är ju att det har varit en enorm urbanisering. Sverige är det land där absolut flest flyttar, lämnar landsbygden och flyttar in till storstäderna. Och det är väl en sak om man tänker sig att folk bara flyttar för att de vill det. Men väldigt många ger ju upp den där landsbygden de älskar, och då är det ju inte fullt så kul. Och det jag ser som kanske det stora problemet, det är väl egentligen inte bara avfolkningen från landsbygden, utan det är ju också den här stora skillnaden i ålder som har blivit de här senaste åren ute i landsbygdskommuner, där det är en mycket, mycket större åldrande befolkning, större andel åldrande befolkning i landsbygdskommunerna än vad det är i de större städerna. Och där tror jag man får tänka ganska mycket nytt. Jag tänker det här som Helene inledde med, det här som jag upplever och som jag också tror att det finns en sån här entreprenörskapskänsla ute på landsbygden, att ska man ordna något får man göra det själv. Och den tror jag verkligen lever kvar. Men samtidigt med en åldrande befolkning kommer det att behövas allt fler som behöver hjälp i framtiden och som kan behöva extra stöd. Och därför tror jag behovet av en ökad service på landsbygden är oerhört viktigt. Och därför så ser jag att man behöver någon form av omfördelning. Alltså man behöver flytta över pengar till bättre vägunderhåll, till bättre bredband, till att man behåller biblioteken, till att man behåller de små skolorna, till att man får servicekontor på små ställen och så vidare. Så en fördelningspolitik ser jag där som en lösning på det här problemet. Så det handlar om att fördela om resurserna, menar du? Jag tror att behovet av det är större nu just på grund av den här åldersskillnaden som man ser nu och som man har sett de här senaste åren. Sen kommer vi väl att debattera, men det som ju också parallellt har hänt sedan alliansregeringen tillträdde, det är ju att 14 000 statliga jobb har försvunnit från landsbygden och in till storstäder eller försvunnit helt och hållet. Och det här är ju jobb som regeringen själva förfogar över. Så här har man ju drivit en aktiv politik för att minska. Och nu fortsätter man genom att lägga ner en del regionala högskolor och så vidare. Så att jag tror att man behöver tänka mer aktivt för att fördela om så att man också får till stånd mer service på landet och på landsbygden. Ja, det finns väl anledning att återkomma till den frågan lite senare på de olika delarna. Men jag låter Ola också svara på, men sa du något om möjligheterna? Entreprenörsandan var en möjlighet. Ja, ska vi ta det också? Ja. Nej, men vad roligt. Åh, vad kul. Jo, men möjligheterna är ju oändliga på landsbygden. Det är ju detta som är så fantastiskt med Sverige. Vi har ju norra Europas längsta kust. Vi har sol, vind och vatten, och vi har enormt mycket skog. Vi har stora åkerarealer. Vi kan ju tillverka den bästa maten, den bästa energin, och vi klarar att göra det själva. Så möjligheterna är ju enorma om man vill ställa om till ett långsiktigt hållbart samhälle. Tack så mycket. Ola, nu är det inte. Ja, jag har väntat en stund. Frågan var ju då vilka som är de största problemen, och jag tar faktiskt samma utgångspunkt som Agneta. Den demografiska utvecklingen är ett jättebekymmer. Att människor åldras, allt fler blir äldre, allt fler behöver arbeta för att kunna skapa resurser som gör att vi kan utveckla och förbättra välfärden. Och därför är ju den grundläggande metoden för att kunna trygga välfärden i framtiden, det är ju att ha en jobbskapande politik. Och den är ju nog så viktig på landsbygden som någon annanstans. Och det handlar ju om att vi kan prata mycket, och vi kommer säkert att diskutera väldigt mycket hur vi skapar attraktiva boendemiljöer på landsbygden. Centerpartiet har ju mer långtgående förslag för hur man till exempel kan
se till så att ett hus som man bygger på landsbygden har ett värde, så att inte banken är så krånglig så att den inte lånar ut pengar för att man tycker att det här huset inte är värt någonting när du väl har byggt det färdigt. Och det handlar ju om att kunna skapa attraktivitet i boendet. Och då har vi ju förslag på att förenkla strandskydd, ytterligare gå vidare med förenklingar inom strandskyddet. Men det handlar ju inte bara om att bo. För har du ingenting att göra på dagarna så hjälper det inte att du har en vacker utsikt. Utan det handlar ju om att skapa förutsättningar för jobb och företagande på landsbygden. Och vi vill inte se en landsbygd som är bidragsberoende. Vi vill se en landsbygd som inte förses med nya pålagor, som inte förses med nya regler, utan som har goda förutsättningar att också kunna konkurrera, inte bara inom sig själv, utan också ha till exempel ett jordbruk som har en konkurrenskraft även internationellt. Samtidigt som vi då har ett jordbruk som producerar varor som konsumeras i Sverige. Det är ju ett jättebekymmer detta att människor inte äter mat som är odlad i Sverige. Och att vi har en offentlig upphandling som inte tar hänsyn till de strängare djurskyddsreglerna till exempel som vi har i Sverige. Som gör att vi istället importerar mat ifrån exempelvis Polen, kött ifrån Polen. Det är ju helt horribelt egentligen att det ska behöva vara på det sättet. Det är en av mina stora utgångspunkter. Och när Agneta, om jag får kommentera hennes 14 000 statliga jobb, så kan man väl säga att skillnaden mellan Centerpartiet och Miljöpartiet är att Miljöpartiet värnar de statliga jobben. Vi vill skapa de riktiga jobben. Många av de här, dessutom de här 14 000 jobben som man pratade om, de finns ju kvar fast de utförs i privat regi. Och det är ju också en omställning som vi har skapat. Det är inte nödvändigt att staten och kommunerna betalar, anställer alla människor som jobbar i exempelvis välfärd och utbildningsväsendet och annat, utan det finns ju väldigt goda möjligheter att också kunna välja privata utförare, och många av jobben flyttar dit hem. Det skapar en bättre valfrihet och det skapar framförallt större möjligheter att kunna få den servicen som man vill ha runt omkring i landet. Oj, det finns många exempel på detta. Vi åkte förbi förresten vårdcentralen i Tvååker och där finns ett apotek. Många har kritiserat apoteksreformen. Tack vare att vi har apoteksreformen så finns det ett apotek i vårdcentralen i Tvååker. Bara ett exempel. Möjligheterna. Hade du några mer kommentarer om det? Ja, om möjligheterna för landsbygden. Ja. Jo, men det handlar ju om detta. Det handlar ju om att skapa bättre förutsättningar för de gröna näringarna och bättre förutsättningar för företagandet. Det handlar ju om att fortsätta och utveckla en infrastruktur både för telekommunikation men också en infrastruktur för transporter. Att skapa möjligheter inte bara för de storskaliga järnvägs- och vägnäten utan också skapa möjligheter för att finmaska vägnätet. Därför det är ju de som ser till så att skogen kommer, så att träet kommer ut ur skogsbrynet och som gör att mjölken kommer iväg från gården och att det också levereras varor till butikerna här ute. Därför är det ju jätteviktigt att vi ser till så att vi skapar bra förutsättningar också för transporterna. Hållbara transporter givetvis, men ändå transporter hela vägen ut. Har du någon kommentar? Ja, jag har väl, alltså jag tror väl att vi kanske kommer att få en eget litet kapitel om strandskyddet. Ska jag återkomma till det senare kanske? Ja, ta det på en gång så kan vi börja bygga därifrån. Här är ju en sån här punkt där vi verkligen tycker väldigt olika, jag och Ola. Vi ser ju att det finns... Alltså jag är ju själv sån här månskenslantbrukare, så jag ser ju också behovet av att kunna dika ut och få till bra fält. Alltså det är ju inte så att jag är blind på något sätt. Men jag ser ju också vad strandskyddet har gjort för möjligheter till turism, till ett friluftsliv som är fantastiskt i hela Sverige. Och där ser jag ju att det vore väldigt olyckligt av den anledningen att förstöra på strandskyddet ytterligare. Men kanske ännu mer är ju vad vi kommer att se, och särskilt här på västkusten med fler och fler översvämningar som är på gång. Att när vi ska bygga närmare vattnet, och det har ju också försäkringsbolagen yttrat sig ganska kraftfullt över, att det blir väldigt mycket extra kostnader när man placerar sig sådär väldigt nära vattnet med översvämningsproblematik. Så att jag tycker ju att det finns alla anledning att vara väldigt restriktiv. Både för att vi alla ska ha rätten till att komma ner till stranden, men också för att vi ska skydda framtid, de som i framtiden ska bo i de här husen.
Men strandskydd är ju också bäcken, kanalen, det grävda diket. Det grävda diket. Alla insjöarna i inlandet. Där finns ju också en väldigt... Alltså jag satt ju i den här PBL-utredningen som den satt för ganska länge sedan, men som har utrett ganska mycket runt de lagstiftningsförslag som Ola hanterar just nu i riksdagen och så. Och jag försökte testa de här allra bästa juristerna kring det här med strandskyddet. Och de var ju helt övertygade om att det ska inte handla om diken. Slår man fast det domar. Och jag vet ju att man gör det ibland. Men det är liksom, där tror jag att man får fortsätta att testa. För jag tycker inte heller att det ska handla om diken. I så fall så får vi rätta till de delarna. Det ska inte handla om diken. Bra, då är vi överens. Och särskilt inte torrlagda diken, vilket jag hörde om något fall här. Då blir det ju ännu mer konstigt. Men däremot så kommer ju behövas fler våtmarker i framtiden också för att klara både det här med översvämningsproblematik och övergödningsproblematik. Så att det är ju inte helt enkelt heller med många av de här vattendragen om man låter dem gå väldigt fort ut i vattnet. Ola, vill du komma ge er bild på det hela? Ja, jag tycker det gläder mig för att Agneta säger att vi måste rätta till dikerna. För ofta är det ju dikerna som ställer till problem. Men det jag vill tillägga då, det är ju den möjligheten som redan finns att kunna göra landsbygdsutveckling i strandnära lägen. Genom att skapa möjligheter för kommunerna att planera för en sådan bebyggelse som skapar utveckling. För jag är helt övertygad om att ska vi klara det här med demografin, ska vi klara det här jobbskapandet, så är det också viktigt att man har möjlighet att bygga attraktivt. Och det är inte nödvändigt heller att man bor och jobbar på landsbygden. Det går också mycket bra att bo på landsbygden och arbeta i stan. Men det är väldigt viktigt att vi har det här underlaget för skolor och också för kollektivtrafik och sådant. Så därför är det viktigt. Jag hade lite funderingar på möjligheten också, för jag kom nog på lite mer grejer. Men vi kommer väl tillbaka till det kanske. Vi kommer tillbaka, men jag tycker att vi kan hålla oss kvar lite grann vid boendefrågorna. Mm. För att... som det är nu idag så byggs det inte så mycket nya boende på landsbygden. Om man inte räknar Onsala som landsbygd eller kustområdena som landsbygd. För ibland så räknas de ju också till landsbygd. Men annars, för att kunna hålla skolor kvar och så byggs det inte så mycket på landsbygden. Varken möjlighet att hyra eller äga. Hur ser ni? Jag tänkte Ola som då håller de här frågorna för att börja. Hur ser du på hur man ska stimulera möjlighet att bygga på landsbygden, att man får finansiering och att det går att få låna som yngre exempelvis för att kunna bo och bygga på landsbygden? Ja, det är ett stort bekymmer med byggande rent allmänt, och där är vi säkert överens. Det är ju det här bolånetaket som bankerna har infört som gör att du måste komma in med 15% kontant för att kunna få ta ut ett lån. Och det är ju orsakat utav att vi har höga fastighetspriser i storstäderna, vilket i sin tur är orsakat utav att vi har ett väldigt tryck. Agneta pratar om urbaniseringen. Ja, den finns. Vi kan kalla det för att urbaniseringen säger väl inget problem, men när den orsakar avfolkning på landsbygden så är den ett bekymmer. Och jag kan ju säga så här lite krasst då, att det är klart att fastighetspriserna på landsbygden, eller rättare sagt de här ovilligheten att låna ut pengar från bankernas sida, kommer kanske inte att minska förrän dess till dess vi börjar få ner fastighetspriserna i storstäderna. Och då handlar det om att bygga mer överallt. Det är den bistra verkligheten. Det är det. Sen har ju vi olika åtgärder. Vi har ju kreditgarantier som man kan gå till banken med. Statliga kreditgarantier som vi har ökat nu. Som ska göra det billigare att gå till bank för att bygga. Men som jag sagt tidigare, det handlar inte bara om huset du bygger, utan det handlar om attraktiviteten på landsbygden som helhet. Och då är det inte bara själva huset, utan då är det ju kommunal service och det är kulturutbud och idrott och grannarna och bygdegårdarna inte minst. Det är så mycket som skapar attraktivitet på landsbygden. Ja, Agneta. Ja, nej, jag tror också på det där sista. Så, när det gäller att få lån, så det är ett problem, men det finns ju ändå den här statliga kreditgarantinämnden som kan bevilja en del i den här värsta glesbygden, om man ska säga. Så den är ju alltid möjlig att vända sig till. Men jag tror ju att framförallt att det handlar om mer jobbskapande åtgärder, och där tror jag att
den stora satsningen behöver göras på småföretagen. För att 4 av 5 som arbetar på landsbygden jobbar ju ändå i ett småföretag. Och då är det, vi har ju bestämt sagt i vår budget att vi vill ha en sänkning på arbetsgivaravgiften i småföretag med 10%. Och dessutom vill vi ta bort sjuklöneveckorna. Och den här skattesänkningen ger ju då för ett företag med 10 anställda runt 100 000 på årsbasis. Det här tror jag är en vettig del för att ändå få upp mer pengar till landsbygden och på det sättet göra bankerna lite tryggare. Jag tror man får gå den vägen. Det är svårt att liksom ta omvägen att som stat bestämma sig för att nu ska vi bygga här och så ska de här nya husen locka till sig människor. Utan jag tror att människorna och efterfrågan behöver ändå finnas. Mm. En liten kommentar från min sida där är väl att vad kommer först, hönan eller ägget? För ser man på ena sidan så säger man att så länge inte det finns bostäder så kan man inte etablera sig. Och i andra änden så länge det inte finns företag så kan man inte bygga bostäder. Alltså, var börjar man detta någonstans? Nej, men det är ju helt sant. Och det finns ju en del kommuner, om man tittar på de här gruvkommunerna och sådär, som verkligen har jätteproblem med bostäder. Där man har fått en ordentlig stark efterfrågan. Men där betalar de ju också väldigt dyrt för boendet. Men i väldigt många landsbygdskommuner så är det ju inte... Det är ju inte någon jättebrist på bostäder. Det brukar kunna gå att hyra in sig rätt så hyfsat på de flesta andra ställen. Det är lätt att vi hamnar vid stränderna igen. Jag var i Pajala och kommunalrådet i Pajala och även gruvföretaget tyckte ju att det var ett jättebekymmer att man inte kunde bygga strandnära. För i Pajala finns det stränder, det ska gudarna veta. Och det är klart att när landshövdingen då, Per-Ola Eriksson, tar strid för detta och får på nosen av sina egna tjänstemän och det inte blir något strandnära byggande, ja, då blir det svårt att skapa attraktiva bostäder också. Och då kommer de som jobbar vid gruvan i Pajala och vara sådana som bor i baracker och super på helgerna. Och det är inte den utvecklingen som man vill ha i Pajala. Så det finns ju sådana motsättningar också. Men jag ville bara egentligen kommentera det här med sänkta arbetsgivaravgifter. För det låter ju jättefint, sänka arbetsgivaravgifterna för småföretagen. Men det som Miljöpartiet finansierar det med, det är ju att ta bort den halverade arbetsgivaravgiften för ungdomar under 25 år. Och för Centerpartiet och för regeringen så har det ju varit viktigt att se till så att ungdomar kommer i arbete och kommer ur utanförskap. Det har ju varit jätteviktigt till och med även för kommunala ekonomier att de unga anställda, de som är under 25 år, har en lägre anställningskostnad. Det gör ju att man kan spara pengar i de kommunala budgeterna som man kan satsa på att utöka och förbättra välfärden också på landsbygden. Så att det finns ju en motsättning i intressena här. Jag har ju ingenting emot att det finns storföretag också på landsbygden. Vi har ju några stycken. Alltså jag menar, vad händer på GKs om arbetsgivaravgifterna för unga plötsligt fördubblades? De har ju ingen nytta av den här skattesänkningen som Agneta pratar om. Och det är ju rätt många som bor i de här trakterna som arbetar där. Mm. Ja, det skulle vara ganska intressant att höra vad som hände. Jag är helt övertygad om att den här sänkningen som ni gjorde, det har ju era egna utredare visat har skapat väldigt få jobb. Det har ju varit en väldigt ineffektiv och det har ju varit en enorm subvention åt till exempel McDonald's som ju redan hade väldigt många unga anställda och som inte anställer särskilt många nya på grund av det. Medan däremot den här höjda arbetsgivaravgiften som ju faktiskt är i de här växande företagen, det är ju då man behöver extra medel. Det vet ju alla som har varit i närheten av en småföretagare. Det är ju i början när man håller på att växa, det är då man behöver extra pengar. Ja, när vi är inne på det här med företagarna så tänk om vi kan fortsätta den lite grann, den delen. För det är klart att på landsbygden finns många, det finns stora företag. Men det är klart att det finns många små företag. Och de startas oftast av en ägare som jobbar i sitt företag ett bra tag tills man utvecklar. Och då vet man ju att det här steget från att vara en ensamföretagare till att sen ha en anställd är ett väldigt stort steg för att du får mer administration. Du får en massa andra pålagor som hamnar på dig som företagare. Och min fråga är,
kan det vara en broms i det här systemet att vi har för, att växa är för krångligt i Sverige på den lilla nivån? Den är lite ledande frågan. Men jag tror jag faktiskt vi är helt och hållet överens. Jag tror att både vi och Centerpartiet har varit väldigt drivande i den här regelförenklingsarbetet som har varit. Vi slog hårt på Socialdemokraterna i den tidigare regeringen, och Centerpartiet tror jag slår hårt på sina kollegor för att driva på regelförenklingsarbetet. Så att jag tror det är helt sant. Det behövs. Det låter ju nästan som vi skulle vara överens om det svaret, men det blir ju kanske inte riktigt lika roligt att debattera och diskutera då. Nej, men det är klart att det finns ju nyansskillnader i detta också, som sagt tidigare då. Vi prioriterar de unga, de som står längst ifrån arbetsmarknaden. Och det är lite olika synsätt där, kan man säga. Många av de som startar företag, de anställer unga från början. Men vi håller på och träter i riksdagen nu om en regel som en absolut regel om att man ska kunna få betalt inom 30 dagar. Och den är jättemärklig, för den innebär ju att, som oppositionen tycker då, så tycker de att de vill ha en absolut regel kring detta. Och när vi tittar på våran omvärld så finns det ingenstans i vår omvärld som vi har det. Alltså svenska företag, de som anställer de här ungdomarna, kommer att bli utkonkurrerade av företag som lägger sina jobb där man kan betala lite senare istället. Och det här håller vi ju på och träter om. Och det är ju också ett sånt här grej som slår jättehårt både mot lantbruk som kanske inte kan få betalt för sina, som behöver betala för insatsvarorna men som kanske vill dröja med betalningen för att man har fått in skörden och fått betalt för den. Det slår jättehårt emot företag som är i ett uppstartsskede som kanske säljer varor, eller rättare sagt som köper varor för att kunna starta upp sin verksamhet, men som inte kan betala för dessa varor förrän man har kommit igång lite längre. Och så skapar man en sån här kachonk 30 dagars regel som blir fullständigt förödande för dessa företag. Sådana där små saker bråkar vi om, Agneta. Alltså just den här regeln, den är ju verkligen till för småföretagen. För det är ju de stora företagen som just gör det här. Om man ser på Volvo här på västkusten, så är det ju verkligen de som har utnyttjat de mindre företagen som någon form av bankverksamhet. Alltså det här är ju, det har ju varit väldigt tufft. Och det är ju faktiskt de små företagen som har uppvaktat oss i de här frågorna. Läs LRFs remissvar på det förslaget. Men jag tänkte att vi skulle ställa frågan till Anna. Ni är två delägare i er verksamhet, om jag har förstått det hela rätt. Och nu växer ni. Vad har varit de största utmaningarna för er? Största utmaningen är ju egentligen att våga, skulle jag säga. Det handlar ju om att, vi lyssnade på en kvinna igår och hon sa det väldigt bra, tycker jag, att man går från en trygghet i en anställning till en frihet men också en lite osäker framtid. Och det handlar ju inte bara om sig själv, utan det handlar ju om sin familj och sin närhet faktiskt när man tar det steget. Och jag tycker det är intressant den här frågan man pratar om, till exempel arbetsgivaravgifterna. Det är ju så, det finns ju ingen, tror jag, som med mig småföretagare och liksom en ganska nystartad etablerad rörelse som tänker att det är lätt att växa själv. Det är kanske inte alltid så givet att man från dag ett kan både göra en investering, en satsning och stå med en lönsamhet. Så det som jag tycker är intressant i frågan är egentligen, kan man driva ett företag på 50% till exempel? Det har jag funderat mycket på. Och då menar jag inte att man med hjärtat som egenföretag går givetvis in med kanske 200%. Men att man på pappret ska kunna göra saker samtidigt. Att man ska kunna ha en 50-procentig lönsamhet. Är ni med på hur jag tänker då? Det tycker jag är intressanta frågor. Och sen även kostnadsmässigt för oss småföretagare. Att man står ju med lika kostnader eller kanske till och med mer ibland. När det gäller olika betalkanaler till exempel. Där kanske bankerna kan vara en hjälp till oss och jobba lite mer med det när det gäller olika betallösningar. Och sen givetvis det här med arbetsgivare. Det är ju jätteläskigt att anställa och växa. Men det är ju ett sätt också att skapa möjligheter på landsbygden. Har du några kommentarer på Janasa? Vad säger ni om att vara företagare på 50%?
Men att tänka 100. Du menar då att du kan vara företagare på 50% och ha din trygghet kvar på 50%? Mm. Eller? Nej, jag kan inte tänka riktigt så, utan jag tänker så här att villkoren idag för att starta ett företag, det är ganska enkelt att starta ett företag idag. Det är egentligen att skriva i en blankett och det är ganska många som kan klara av det. Men sen resan från det steget till att bli ett lönsamt företag som man faktiskt kan leva och livnära sig på och hjälpa andra till och alltså anställa och andra kan livnära sig på det också. Det är en ganska stor resa och det jag menar är att det är inte så givet att man från dag ett till liksom några dagar framåt där kanske ha ett lönsamt företag. Och det är det jag menar att man kan, idag säger ju alla regler kring detta att du måste ju ha en 100% förtjänst egentligen för att kunna ha ett socialt stöd till exempel. Jag kan inte vara sjuk egentligen, mina barn kan inte vara sjuka. Jag har inget liksom socialt skyddsnät kring mig. Det är där jag menar att det borde finnas andra regelverk för stödet egentligen. Var det så? Mm. Mm. Någon kommentar på detta? Jag tycker du har helt rätt. Jag måste säga att jag är dåligt påläst på det här senaste. Jag vet när jag själv hade företag, då hade man ju 3 år på sig att liksom blanda ihop sin egen ekonomi lite grann med företagets ekonomi som man kunde kvitta. Men det kanske man inte kan längre. Nej, det var så jag trodde att det var borttaget. Det är ju väldigt synd, för det var ett väldigt bra sätt att ändå kunna starta upp någonting lite vid sidan om och eller bryta på ett halvår eller på något sätt och så ändå behålla sin sjukförsäkring. Jag ska faktiskt lyfta det hemma och kolla. Jag är dåligt påläst på just den typen av frågor, särskilt frågor känner jag. Det ska bli bättre till valrörelsen. Ja, Ola, någon kommentar? Ja, man kan inte kunna allt. Den devisen arbetar jag efter också. Nej, men det här är ju det, är ju den svåra EU-expansionsfasen här och jag har inte något riktigt bra svar på din fråga heller kring det här med 50-procentiga företagandet och den 100-procentiga tryggheten. Det är klart att, men vi kan ju se att under den här tiden som vi har haft den här regeringen så har ju antalet nyföretagare startat, alltså det har ju varit en dramatiskt positiv utveckling. Och det har ju dels att göra med att det har blivit enklare att starta företag men också att vi har nya former av företag idag som har att göra med att vi har en valmöjlighet som gör att man kan starta företag inom vård och omsorg till exempel. Att vi har utavdraget som har skapat möjligheter för att skapa den typen av arbete som gör att du kan utföra arbete som kanske någon är beredd att betala för. Och någon annan är beredd att utföra och kunna starta ett företag och skaffa sig ett arbete kring. Så det är ju en jätte utveckling som vi har fått på företagande trots att vi inte har haft den här möjligheten. Sen när vi pratar om detta med arbetsgivaravgifter och anställningskostnaderna som ju är ganska höga så har det ju varit en het debatt kring det här med ingångslöner. Och vi har fått ta mycket skit för att vi har sagt att det är rimligt att en människa utan erfarenhet ska ha lönenivåer som nästan är i samma nivå som den som har haft likartat jobb i 20 år. Och nu har vi någonting som heter yrkesintroduktionsavtal, alltså ja-jobb som de heter, som är just med lägre ingångslöner, men det också kombineras med möjligheten att utbilda sig. Lite av praktik på arbetsplatsen, utbildning på arbetsplatsen i kombination med det. Som har varit väldigt positivt, samtidigt som det blir lägre anställningskostnader för företagen. Och sen så har vi den eviga frågan om lagen om anställningsskydd. Vågar vi luckra upp den lite grann? För det är ju också en osäkerhet som har den personen som du anställde eller alldeles oavsett kostnaden. Fungerar inte den personen i det jobbet utan kanske hellre skulle göra någonting annat. Ja, då sitter du där. Och att våga ta den diskussionen med de starka facken och Socialdemokraterna. Det tror jag också Miljöpartiet skulle vilja göra kanske. Men vi tar den för vi vet att det är en viktig fråga för nystartade företag. Ja, vi började den här diskussionen då kopplat till förenkling. Alltså att det ska vara enklare regler. Och då tänkte jag faktiskt höra med dig, Jörgen. För du jobbar ju då, du har ett lantbruksföretag, du har grisar och kossor. Har ni några krångliga regler på era företag? Ja, det gäller det minsta man kan säga. Vi har inte samma produktionsförhållande till bara man åker över sundet. Där har de ju andra produktioner.
lättare och andra regler som vi har bara tappat på sen 2004. Vi har tappat ungefär 800 slagsvin och nu är vi bara uppe i 2,6. Då var vi uppe i 3,4. Och varje gris ger ungefär 9 timmar. Det blir många arbetstillfällen. Det kan ni själva räkna ut. Och det är bara en grej. Och vi har inte så stor självförsörjningsgrad på gris och nöt längre. Vi kanske inte ska ha något lantbruk i Sverige. Kanske på väg som tekoindustrin och världsindustrin om vi fortsätter i den takten vi har gjort. Så att det är politikerna tänker. Tack. Ja. Alltså, du har ju verkligen en poäng. Det skulle ju behövas en livsmedelsstrategi och det har ju vi, det drev vi igenom faktiskt som en röd-röd överenskommelse i samband med senaste valrörelsen, att det behövs en genomgripande livsmedelsstrategi för att få upp just den här andelen svenskproducerat, framförallt kött som ju försvinner ut. Och det är ju framförallt, alltså, när vi själva går och handlar, då köper vi ganska ofta svenskt. Många av oss är så medvetna så vi gör det. Men sen är det ju den offentliga upphandlingen och den här maten som äts ute på restauranger. Och där frågar vi väldigt sällan efter var maten kommer ifrån. Och vi ska ju inte heller behöva göra det, utan framförallt i offentlig upphandling så borde man ju ställa tydliga krav på att det ska vara kött som kommer från, alltså de ska ha haft det så bra som man har det i Sverige. Och då behöver det ju vara svenskt kött som reglerna ser ut idag. Så där tror jag är oerhört viktigt. Och det är ju på gång nu ett nytt upphandlings, ja, hela reglementet kommer väl att se över efter den här nya EU-besluten kring upphandling. Så där tror jag är oerhört viktigt att man verkligen slår fast att vi ska ha mycket, mycket större andel svenskproducerad mat på skolor och dagis och i äldrevården. Absolut. Vad är det som menar du stoppar den möjligheten redan idag? Ja, jag tror det är så som man har tolkat lagen om offentlig upphandling. För det har ju ändå visat sig att det går ibland att handla upp vettigt. Men det är inte enkelt och ibland blir det överklagat och det blir krångligt. Nu kommer man ju att ändra så att det blir mycket större möjligheter att lägga kvalitetskrav i upphandlingen. Det blir ju det står inte lika tydligt att det ska vara lägsta pris, utan det står mycket tydligare att det ska vara bästa värde till rätt pris. Så att det blir mycket större möjligheter att få en kvalitetsupphandling i med det här nya EU-beslutet. Och det ser jag fram emot. Mm. Ola, vad ser Centerpartiet på det? Ja, det viktigaste att säga det är ju att det svenska jordbruket, det alldeles vanliga svenska jordbruket, är ju så mycket bättre än det vi ser i utlandet. Bara det skulle ju vara ett skäl till att vi i första hand väljer svenska produkter när vi är ute och handlar. Och att vi också kanske är beredda att betala lite mer för dem när vi vet vad det innehåller. Samtidigt så är det ju, ska svensk jordbruk kunna överleva så måste vi också kunna exportera till utlandet. Så det handlar ju om att skapa så goda förutsättningar som möjligt för det svenska jordbruket att vara konkurrenskraftigt också i utlandet. Och då är jag ju lite orolig för vad som händer om Agneta och hennes kamrater kommer in på regeringsstolarna nästa mandatperiod, vilket ju inte kommer att hända. Men skulle det bli så kommer vi ju att få höjda slakteriavgifter. Vi kommer att få tillbaka handelsgödselskatten. Vi kommer att få avgifter på avstånd, den här kilometerskatten, som gör att det blir mycket tuffare för Jörgen att få iväg sina varor. Att kunna få åkrarna och ge det som de faktiskt kan göra. Det kommer att kosta mer. Och det är ju där som vi är lite rädda. För det är ju det som gör att det svenska jordbruket tappar i konkurrenskraft. Det blir ännu dyrare. Konsumenten kommer att få ännu svårare att välja den svenska varan om det blir så. Sen när det gäller livsmedelsstrategi till att börja med, så vi har Harald i lokalen här någonstans. Harald är ju en av de centerpartister som på centerstämman lyckades få ett stämmobeslut på att ja, vi ska verka för en livsmedelsstrategi.
Harald är ju också en kommunpolitiker som i sin egenskap av ordförande i servicenämnden har sett till så att just de här kraven ställs i upphandling. Inte på nationalitet, för det kanske inte går då, men på motsvarande likvärdiga förhållande som svenskt. Sen har jag egna erfarenheter utav detta, för jag har haft samma uppdrag som Harald förra mandatperioden uppe i Kungsbacka. Och då införde vi 25% ekologiskt. Jättebra, förstås. Men när jag sen fick frågan, ja men du Ola, nu har vi slut på den ekologiska svenska kravmjölken. Tycker du vi ska köpa den i Danmark? Nej, sa jag. Det är klart vi ska ha västsvensk mjölk. Alltså det är ju väldigt lätt att man lägger all kraft på det som är jättebra, men som inte är det som skapar möjligheter att utveckla jordbruket och ge svenskt jordbruk de bästa förutsättningarna att konkurrera internationellt. Och matlandet då, som ju är Eskil Erlandssons vision om hur vi lyfter den svenska maten, är ju någonting som har gett rätt mycket resultat också när det gäller nystartade företag. Och det är ingenting som sker i ett höj. Men jag tror att diskussionen om matlandet kommer att också leda till att svenskt livsmedel får en högre status också ute i hyllorna och i människors kylskåp. Men för ja, du kan få ordet där. Johan Sundqvist heter jag. Jag är en sån där landsbygdsbo från landsbygden i kusten. Småföretagare också. Men jag bara frågar, jag tänkte på att du sa tidigare, Ola, du ville ha en landsbygd som inte var bidragsberoende och som liksom stod på sina egna ben. Och hur ser du det kopplat till liksom EUs jordbruksstöd? Vad är de subventionerna? Om vi då tar ytterligare ett steg, om vi tar bort det, hur ska Sverige kunna ha en konkurrenskraftig exportmarknad av jordbruksprodukter inom till exempel EU? Förstår du vad jag menar? Att gäller liksom det här, alltså fri från bidrag, gäller det bara liksom svenska statliga bidrag, kommunala bidrag, eller gäller det liksom även jordbrukssubventioner och de bitarna? Ska vi lämna EU? Nej. Jag bara menar att liksom, är det en konsekvent linje att liksom, vi ska inte få något stöd till landsbygden utan vi ska klara själva? Eller är det vissa bitar som är glasögon och andra inte? Nej, men det jag sa det var att vi vill ju inte ha ett bidragsberoende. Ett bidragsberoende det skapar att man, då låser man ju sig fast med saker som inte är långsiktigt hållbart. Vi ska skapa bästa möjliga och likvärdiga förutsättningar att producera. Det ska vi göra. Och vi ser inte att vi har det idag. Därför fortsätter vi med att minska regelkrånglet, och vi vill inte ha tillbaka de pålagorna som vi tidigare har lyckats lyfta bort. Till exempel handelsgödselskatten. Jag vet inte om jag förstod din fråga riktigt. Nej, hur ser du här i förhållande till EUs alla jordbrukssubventioner och stöd till landsbygden? Ska de fortsätta i samma takt, eller är det någonting ska vi fasa ut också? Alltså, det har varit i media, om man googlar liksom Centerpartiet och landsbygdspolitik, så har det ju varit lite påhopp på just Miljöpartiet för att vi vill minska bidragsberoendet från EU, medan Centern är så bra så att de behåller kvar det. Det är liksom det som är tesen i de här artiklarna, så att så kan man ju fundera också. Samtidigt lägger ju vi in mer pengar i landsbygdsprogrammet än vad alliansregeringen gör, så att det hade sett lite bättre ut med vår budget. Men just till jordbruket så tror jag ju tidigare fanns det en stor överenskommelse med alla politiska partier om att minska bidragen till jordbruket. Och så det var lite svårt att förstå just den där artikeln. Jag vet inte om det var den du pratade om. Nu hamnar vi på landsbygdsprogrammet, Helene. Ja. Är det okej okay, eller? Det är okej. Okay, för det, jag tror frågan kom från den andra gröna tröjan i lokalen. Fakta är ju det att när EU skar ner sin andel till landsbygdsprogrammet, då ökade ju kravet på Sverige att medfinansiera. Och det här är ju nya miljarder som ska skjutas till. Miljarder som inte finns i den svenska statsbudgeten och som inte var kalkylerade heller. För det var ju ingen som visste detta. Hade Magdalena Andersson, eran blivande finansminister, fått som hon ville, så skulle det ju halveras ifrån EUs sida. Så illa blev det ju inte. Utan då tvangs ju Sverige skjuta till ytterligare miljarder, och det såg ju Centerpartiet till att förhandla fram så att vi fick ett motsvarande nästan det vi hade tidigare i landsbygdsprogram. Men då säger Miljöpartiet, ja men vi vill lägga på 371 miljoner om året.
så att vi kommer upp i den nivån? Jo, det är ungefär vad ni tar in från lantbruket i form av återinförda handelsgödselskatter. Nästan samma summa. 300 miljoner, 371 miljoner. Ni säger att ni vill ge, men ni ger tillbaka det ni redan har tagit. Man kan säga att allting vi tar in på handelsgödsel går direkt tillbaka till lantbruket. Det gör vi krona för krona. Ja, jag skulle vilja återkoppla till Jörgen lite grann igen. Vi kommer in på landsbygdsprogrammet, men räcker det att vi köper offentligt, alltså att det offentliga köper mat för att det ändå ska bli bättre förutsättningar för det svenska lantbruket? Ja, jag tänkte först då. Du sa om bidragen. Egentligen gäller det ju hela EU att det är sänkt, så inte bara Sverige. Vi ska ju producera med samma förhållanden. Och sen, det gäller ju att vi köper. Jag tänkte på själva, du sa att vi är mer restaurang. Hur äter ni själva i Stockholm på riksdagshuset? Där är de jätteduktiga. Ja. I riksdagsmatsalen märker de faktiskt upp allting. Och det brukar finnas i stort sett varje dag en kravmärkt mat dessutom. Och allt kött kommer från närliggande gårdar. Ja, nästan i alla fall. Så är det. Och det är nog ett krav som är ställt på den restaurangen i den upphandlingen att det ska vara svenskt så långt som det är möjligt. Så att det, sen försöker jag dricka ett glas mjölk någon gång då och då också. Det har jag inte gjort innan, men det ser så himla gott ut. Så att det, ett glas vatten, ett glas mjölk. Ja, jag tänkte när team 16 kommer upp så vill vi ha svensk mat. Så det är viktigt den 22 januari. Så det fixar vi. Ja, tack så mycket. Landsbygdsprogrammet håller ju på att diskuteras och jag tänkte faktiskt att jag lämnar över ordet till Marion, för du är verksamhetschef för Leader Halland och en av organisationerna som kommer att få det lite tufft här framöver, tillika med ett antal andra och även lantbrukare. Hejsan. Marion Eckart, verksamhetsledare på Leader Halland. Jag tror inte alla vet vad Leader är. Leader är en liten, liten del av landsbygdsprogrammet. Vi har haft 7% av det i denna programperioden. Vi arbetar med lokal utveckling ledd av aktörerna som bor och verkar på landsbygden. Vi arbetar i samverkan med ideell, offentlig och privat sektor. Vi har i Sverige 63 Leaderområden, heltäckande. Hela Sveriges landsbygd är täckt av Leaderområden. I Halland känner ni kanske inte till Leader, men vi har över 120 projekt här. Och om ni tittar i ett närområde och där händer något spännande så är Leader ofta involverat i detta. I Sibbarp har vi till exempel Äventyrsskogen i Sibbarp. Vi har vandringsleder i Åkulla. Vi har, tror jag, här uppe ett IT-center Sibbarp också. Bland annat. Nu är det ju så att vi hade ett möte förra veckan, nationellt Leader Sverige. Där pratade vi om vad Leader Sverige har skapat just nu. Vi har över 200 anställda. Det är över 63 000 personer som sitter i våra styrelser, ideell, privat och offentlig sektor, i samverkan för att utveckla landsbygden. Sverige har skapat 1608 arbetstillfällen genom Leader. Man tror att det kommer komma upp i 3919. I Halland har vi redan skapat 115 av dessa. Och vi tror att vi kommer komma upp i runt 300 nya arbetstillfällen. I Sverige har man skapat 546 nya företag. Och det är i många fall de här småföretagen du pratar om, Agneta. Vi tror att det kommer komma upp i runt 1330 totalt. I Halland har vi skapat hittills 41 nya företag. Och vi tror att det kommer komma upp i 110 nya. Ideella engagemanget är dock det som är det mest spännande i vår verksamhet och inte de här tråkiga siffrorna. Ja, nej, men jag är snart färdig. Det här är viktiga grejer, vet du. Vi har... Nej, jag äntligen får prata. Vi har i Sverige ett ideellt engagemang som har uppgått till 308 miljarder svenska kronor för varje timme finansieras av 175 kronor. Det är motfinansieringen som svenska folket sätter till Leader. Och det motsvarar ungefär 654 år arbete gratis. I Halland så tror vi att vi kommer komma upp till 84 gratis arbetade år för att vi ska ha den här utvecklingen på landsbygden.
Nu är det ju så här att Leader är ju liksom ingen, har ingen intresseförening nationellt. Så att det är ingen som riktigt har burit fram de här resultaten, tror jag. För att nationellt har man valt att minska den här 7-procentiga delen till 5%. Jag undrar om ni vet varför. Om det är någonting man är missnöjd med där. Och sedan så undrar jag också vad ni tänker med de styrelserna som är igång här i Leader Sverige. Alla de här ideella krafterna som jobbar ute på landsbygden som vill utveckla för att stödja sina företag, för att stödja utvecklingen i sina byar. Vi har ju till exempel här redan över 20 idéer på gång som vi inte kan finansiera. De kan vi inte ge några medel nu när det är ett utgiftstak. Vi kan inte stödja dem. Utgiftstaket är ju under 2014 och man har valt att satsa på vissa saker från regeringens sida. Varför inte Leader? För det är en rätt liten del och rätt många arbetstillfällen. Tack så mycket, Maria. Det var två konkreta frågor. Utgiftstaket drabbar ju inte bara Leader utan det drabbar ju många andra delar i landsbygden. Alltså, jag tycker ju att det ni gör är helt fantastiskt och just det här samarbetet där man både kan få lite av det här internationella tänket på något sätt in i det här lokala perspektivet. Jag tycker det är helt fantastiskt. Och jag tycker också att det är jättetragiskt att man minskar budgeten för Leader och särskilt det som händer nu under nästa och nästnästa år där man inte kommer att bevilja några nya projekt överhuvudtaget. Vi fick just en dragning, Ola och jag, på Länsstyrelsen om detta för någon vecka sedan och det är jättesorgligt. Jag hoppas ju, men jag har ingen som helst aning, men jag hoppas ju att det här beslutet som riksdagen fattade i torsdags när jag och mina kompisar körde över Ola och hans kompisar och såg till att det finns 3 miljarder mer i pengar för staten. Jag hoppas ju att det också gör att man justerar utgiftstaket och att ni har möjlighet att trycka på fram till vårbudgeten och tilläggsbudgeten. För att jag tycker att det vore så väldigt bra om ni kunde göra det. Pengarna finns ju avsatta ändå i programmet. Så att det är ju just det här att man har slagit till bromsen under några år. Ja, Ola, någon kommentar på detta? Ja, nu avslutar du ju Agneta med det som hände igår då när vi röstade. Det som hände då det var ju att man stack ju hål i någonting. Och det gör nästan ont i hjärtat därför att jag är ju tillräckligt gammal för att komma ihåg när de här budgetreglerna behövdes för att landets ekonomi var i fritt fall. Nu skojar vi om Grekland och sånt va? Men vi var ju nästan där. Och det var viktigt att få kontroll över statens både utgifter och inkomster. Och då skapades de här budgetreglerna, det här budgettaket som ju är ett elände för väldigt många just nu. Men det är också viktigt för Sveriges ekonomi. Och det kanske inte är så lätt att ta den diskussionen med Leadergruppen som inte får de anslagen som man vill ha. Precis som det är lika tufft att ta den diskussionen med någon annan som har andra förväntningar. Det är ju trist, men nu har ju Miljöpartiet och sossarna och vänstern och Sverigedemokraterna sabbat det här. Så då finns väl alla möjligheter för att det hela havet ska storma igen då. Så får vi väl kanske flytta till Grekland istället när de börjar få ordning på alltså, sin ekonomi. Som ni säkert men jag vill, ja, det där förstår ju inte folk hur allvarligt detta var. Men det är inte det vi ska tjafsa om. Det finns det andra som är bättre på. Leader, jag vet, jag är själv engagerad i landsbygdsprogramfrågorna som Bygdegårdarnas riksförbunds ordförande. Vi förbereder oss ju nu för fullt för nästa programperiod i landsbygdsprogrammet för att den här typen av lokaler ska kunna rustas till ytterligare en högre nivå med hjälp av landsbygdsprogramspengarna. Och vi är ju från Centerpartiets sida lika angelägna som någon annan om att det just är den här typen av utveckling som får medel. När taket lättar och pengar kan börja betalas ut. Vi är väldigt angelägna om att vi kan fortsätta. Nu finansierar vi ju bredbandsutbyggnaden rätt så mycket lokalt om det skulle saknas medel i kommande budgetar i Halland just. Jag tror det är så, Agneta. Men vi har ju satsat 600 miljoner om året och det är landsbygdsprogramspengar för att kunna åstadkomma bredband på landsbygden. Och det är ju väldigt, väldigt viktigt för att skapa de här förutsättningarna, inte minst för det attraktiva boendet. Och de här projekten, Leader kommer inte att finnas längre. Det kommer ju att heta CLLD, tror jag, va? Ja,
Local LCCD. Ja, ja, precis. Och det blir ju nya regler och nya statuter, så allting måste ju göras om. Det är ju en annan aspekt, och det kanske inte vi kan styra över, för det ska göras om i hela Europa det här. Så LIDER som vi känner det kommer att förändras. Det vi hoppas och tror att det ska bli istället hoppas jag ju lika mycket som någon annan, att ni ska få samma förutsättningar att verka och arbeta för resultat som tidigare. Ja. Alltså, jag bara kände... Det blev lite hett där, tyckte jag. Ja, det är roligt att förlora. Lite tufft var det där. Alltså, jag tror man ska ändå vara lite försiktig när man pratar om det här totala hotet och så. Jag har ju ändå träffat väldigt många av dem som var med och förhandlade och pratade kring hur man skulle göra. Och jag har också suttit i förhandlingar om budget här ganska många gånger där man har förändrat i budgeten och dragit ner, minskat en utgift. Vi gjorde det förra året när det gällde utrikesdepartementet. Så drog vi ner pengar därför att regeringen, de hade avsatt extra pengar för EU-ordförandeskapet, som skulle vara en enskild höjning. Och sen behöll de bara dem, och det tyckte vi var onödigt, så då ville vi dra ner de pengarna. Det var då vi fick börja stänga ambassader. Och då började man hota om att stänga ambassader. Det har hela tiden, utgiftstaket har lönat oss väldigt väl, det ska man vara medveten om. Men det har hela tiden handlat om att man ska inte springa iväg med utgifter. Nu skulle vi förstärka budgeten. Vi har förstärkt budgeten med 3 miljarder. Det ska man vara medveten om att man gjorde. LIDER. Ja. LIDER. Ja. Ska jag säga något mer om LIDER? Ja. Precis som Ola sa så satsar vi ju mer pengar i landsbygdsprogrammet överhuvudtaget och ser ju att det behövs mer pengar. När det gäller bredband så sätter vi också in mer pengar. Vi sätter 200 miljoner per år, 1 miljard under en femårsperiod mer till bredband. Man har ju sagt nu från regeringens sida att bredbandspengarna inom landsbygdsprogrammet ska vara fredade. Vi får se om det kommer att hålla. Vi är inte 100% säkra på om det kommer att hålla. Men det ser ut så på länsstyrelsen som om de ska försöka hålla det i alla fall här i Halland. Ja, då tror jag faktiskt vi lämnar den frågan. För att återkomma till det här med företagande på landsbygden, så har vi ju generellt, oberoende av vad vi har för företag och egentligen inte om företagen ligger på landsbygden eller om de ligger i stan, så börjar vi ju få väldigt många äldre företagare. Och det är svårt att växla ägande. Alltså det kan vara försäljning av företag, eller det kan vara att andra generationer ska ta över eller annan form. Och på landsbygdssidan så har vi det väldigt mycket där det är väldigt stora värden. Hur har ni funderat i era respektive partier på hur vi ska föryngra företagarkåren i Sverige just kopplat till de här värdena? Ja, nu är jag som sagt inte helt uppdaterad på vår näringslivspolitik, men vad jag har sett så har vi mer sett det här som en sån här riktigt stor utmaning att ta tag i, just den här åldrande befolkningen både på landsbygden men förstås också i företag och riktigt små företag. Generationsväxlingar, det har ju varit en fråga som många näringslivsorganisationer har lyft under ganska lång tid, att man behöver hitta sätt att underlätta. Jag kan inte exakt våra förslag, men jag vet att vi lyfter det. Ja, föryngringsfrågan, den är ju aktuell. Den är ju mest aktuell för den som är företagare. Frågan är ju hur man med nationella regler och lagstiftningar kan underlätta just för den då. Det kan inte jag heller svara på riktigt. Men det som är avgörande är ju egentligen att fler har möjlighet, känner som er som startar nya företag, att det här är någonting som man vågar satsa på. Därför att ju fler som har erfarenhet av att vara företagare har ju också möjlighet att gå in och ta över det här företaget som någon äldre person känner att det är dags att lämna nu. Och då tycker jag ju att de företagarreformerna som är gjorda med möjlighet att skapa företag inom till exempel välfärd och omsorg och även skol
verksamhet. Det är ju en bit RUT-företagen som jag har nämnt innan. Det är också en möjlighet som finns som gör att vi har fått fler företagare och de regelförenklingarna som vi kontinuerligt gör för företag. Det är ju sånt som skapar möjlighet att få fler företagare och dessa kan sen i sin tur bli de som efterträder de äldre företagarna. Så ser jag det, utan att veta så mycket. Det finns ju en del finansieringsfrågor och så i detta. Är det någon som här i lokalen nu som har någon... Jag har några avslutande frågor sen, men som vill ställa någon fråga nu så är det, går det bra. Alla får så fullödiga svar till det. Det måste väl vara... Ja. Tack. Jag har en avslutning. Jag är då ordförande Centerpartiet i Halland och som Ola sa innan kommunpolitiker här. Ni var inne på det här med livsmedelsstrategin och så vidare. Det pågår ju det arbetet. Jag har ju regeringen tillsatt en livsmedelsstrategi och det var stämma väl 2 år sedan som vi drev det och nu är det ju regeringspolitik och nu det som vi drev här nu på stämman senast, det var att förlängningen, resultat av livsmedelsstrategin, när man går vidare, att man sätter upp mål för svensk livsmedelsproduktion. Det var Lars Svensson som sitter där som gav mig det inspel, för att det har man fan i andra länder i Europa, att det måste vi ha i Sverige också, konkreta mål för svensk livsmedelsproduktion. Så man har gemensamt branscherna, lantbruket, handeln med flera aktörer som har gemensamma mål för svensk livsmedelsproduktion. Att det är tydligt att regeringen vill någonting med svensk livsmedelsproduktion och handeln och övriga aktörer gör det också tillsammans med branscherna. Så det är ett förtydligande. Det var bra. Hur ser Miljöpartiet? Bara en liten följd på det. Moderaterna har ju sagt ibland att liksom med mat, det finns ju i hela Europa. Det kan man se på försörjningsgrad i hela Europa. Men bilar finns också i hela Europa. Arbete för övrigt finns också i hela Europa. Förstår ni vad jag menar, va? Mm, mm, mm. Någon måste ju lyfta frågan kring det här. Och sen en annan sak, jag vill säga, nu är jag inte grisproducent heller, men när man har satt sig in lite som man håller på med grisproduktionen, den här dubbelmoralen som alla politiker, man vågar inte ta i det. Man utlånar ju den långsamt. Det är grisproduktionen i Sverige. Man pratar om att vi ska äta svensk. Men vad gör man i affärerna? Det handlar inte ens om offentligt. Men vi stiftar lagar. Sen äter man något annat. Där måste man komma åt den här dubbelmoralen någonstans. Den är om ingen vågar röra mig. Men även när det gäller svensk ris, kött, så köper vi ju 2/3 till exempel av julskinken är ju ekologiska den här julen. Även liksom de här gångerna som vi ser och märker och har en möjlighet att välja svenskt, ekologiskt och liknande, så gör vi ganska ofta bra val. Det är ju alla de här gångerna som vi bara har möjlighet att ta en korv eller en bit uppskuren skinka och det bara står rökt skinka på paketet. Det är ju tyvärr de gångerna som medvetenheten försvinner. Så. Vi har ett öppet Europa idag. Jag som lantbrukare, som mjölkproducent, jag ser inte stora hinder. Alltså det är konkurrenskraft som gäller, det är konkurrenskraft som gäller, det är konkurrenskraft som gäller. Och då måste vi ha samma villkor. Det finns inget annat som gäller. Kedjorna är internationella, handeln går kors och tvärs. Du döljer det med skinkor och allting heter svenska namn och så vidare. Och det är samma med mjölk och allting. Var inte så förbannat skenheliga dubbelmoral. Jag måste säga att Ola säger att han håller med dig, men jag håller faktiskt inte med dig. Jag tror att det skulle vara ganska tufft för er att jobba med samma villkor. Jag tror inte att man vill ha samma lön som en ukrainsk bonde eller en polsk bonde eller så. Jag tror verkligen inte det, utan jag tror att vi ska konkurrera med kvalitet. Jag tror att svensk djurskyddslagstiftning är ett utmärkt konkurrensmöjlighet för svenska bönder. Bara vi har förmåga att lyfta fram det. Och där tror jag vi som från politiken behöver vara bättre på att kräva att den typen av djurskyddsregler ska finnas när vi handlar upp. Så att, ja. Ja, det går an att säga det när den sista grejen är borta istället. Nej, men det Harald, han förtydligade ju lite grann det som jag inte sa då. Det är ju att det finns en utredning som syftar till att stärka den svenska bondens konkurrenskraft.
Den kommer ju att gå till botten med detta. Sen klart att alla säger så här, vi kan inte vänta på utredningar. Nej, men det är ju någon typ av svensk livsmedelsstrategi som ligger i siktet på det. Och sen satsningen på Matlandet, den finns ju där därför att vi vill svenskarna ska förstå värdet av den goda svenska maten. Och det handlar inte bara om primärproduktionen, den är ju den naturligtvis avgörande för att vi ska ha den svenska maten. Men det handlar också om hur vi förädlar den och gör den bättre och gör att den sticker ut ibland varorna i butiksdisken så att vi också väljer den när vi handlar. Det gör vi och det, jag håller med dig fullständigt. Alltså det är likvärdiga villkor som vi måste sträva efter hela tiden. Nu tror jag att Agneta och jag är överens om att biogas är viktigt. Men det är också en sån här ytterligare inkomstkälla som bonden behöver. Jag pratade med en svensk grisbonde när det var, ja det är fortfarande eländigt, men det var ju väldigt eländigt för något år sedan. Och då sa han att ja, sa han, det är klart att får man då betalt för biogasen också så påverkar det ju priset på det fläsket. Och det är ju lite grann det är så vi måste tänka också, att det handlar kanske inte bara om det stödet som går till själva produktionen då, utan det handlar kanske om andra former av förenklingar eller stöd som går till någon annan del av verksamheten. Så vi måste se vad har den svenska bonden då som inte den tyska bonden har och vice versa. Det är ju viktigt att komma till botten med de frågorna, men fullständig rättvisa kommer vi aldrig att få. Och då är jag lite grann inne på, om vi nu ska vara lite inne på samma linje, så är det ju att vi ska försöka göra det bästa möjliga utav att våra djur är friskare. Att de inte behöver fullt lika mycket mediciner för att kunna hålla sig friska. Och att vi har våra åkermarker kommer ju att behövas i framtiden. Men frågan är ju bara om vi orkar vänta till dess. Och det är ju viktigt också, som jag säger, som pratar bostadspolitik ibland. Jag menar, det är många säger att vi ska skydda åkermarken mot bebyggelse. Och det är klart att det ska vi göra. Men när bonden kommer till kommunalrådet och säger jag vill planlägga min åker för bostäder för att han får bättre betalt då. Då har vi problem. Jörgen har en fråga här. Jag tänkte, du sa två tredjedelar av skinkan var ekologisk. Men det är bara två skinkor på en gris. Så jag vet inte hur du får helst det. Ja, du tänker så. Jag vet inte riktigt hur du räknar. Jag vet inte om det är de här nya genmodifierade ekologiska skinkorna. Våra grisar har bara två skinkor, men dina kanske är bättre. Ja. Som du köper. Ja. Men för att återkoppla, för detta är en viktig diskussion och en viktig ställningstagande. Kommer ni i era partier att verka för att vi i riksdagen kommer att ta beslut om försörjningsgrad för livsmedel, svenska livsmedel i vårt land? Jag tror att man kanske kan göra det på en hel del produkter. Jag är inte 100 säker på att det är fullt så enkelt i alla lägen när man kommer till olika korvar och köttfärser och kakor och allt vad det nu kan vara. Liksom. Om man har tillverkat kakor i Danmark där 30% är svenskt mjöl och 20% är svenskt socker och sådär, så kan det bli ganska komplicerat. Men jag tror man kan göra det på vissa nyckelprodukter, absolut. Och det tror jag är jätteviktigt. Och framförallt när det gäller kött och mjölk så tror jag det är oerhört viktigt. Och en del sådana här baslivsmedel. Där tror jag det är också väldigt centralt att vi har en ökad självförsörjningsgrad. Jag tror det är viktigt att verka för att konsumenterna ska kunna se var varorna kommer ifrån. Alltså varenda liten delmängd av en sammansatt vara, om det handlar om mat, ska man kunna härleda var kommer detta ifrån. För då har du möjlighet att göra det aktiva valet själv. Den vägen kan vi gå. Jag tror att det är, och det gör ju också att vi stärker medvetenheten om vad det faktiskt är vi äter och stoppar i oss. Kan vi kombinera det märkta svenska med en hög medvetenhet om konsumenterna, vilken kvalitet det står för, så har vi kommit en bra bit på väg. Det är min övertygelse. Så var det någonting mer som jag glömde bort. Jag pratar för länge. Jag hinner glömma vad jag ska säga. Vi kan komma tillbaka till det sen. För försörjningsgraden så är det ju också en viktig signal till de som håller på att producera. Och en viktig signal till marknaden att det finns någon avsikt med detta. Ibland säger vi ju att i Sverige vad gäller maten så har vi inte haft tillräckligt mycket krig. För att
och varit tillräckligt utsatta för att förstå hur det är att inte ha mat på matbordet. Nu kommer jag på vad det var. För det är klart att om vi sätter en försörjningsgrad i procent, det är ju bra. Det är ju viktigt. Men vi måste ju tänka att den svenska maten är så bra så att ett annat land skulle kunna tänka sig att tumma på sin försörjningsgrad för att kunna köpa den här fina svenska maten. Alltså det handlar ju om det här med att vara stolt över den konkurrenskraften som man kan erbjuda också. Vi vill ju att fransmän ska äta svensk ost. För den är ju en del avseenden bättre än den franska. Till exempel hur de korna har haft den som mjölken kommer ifrån. Har vi tuffa regler å ena sidan så kan vi ju inte heller klaga på något annat land som har lika tuffa regler på sin sida. Nej. Jag har min fråga, Agneta. Agneta Åkerberg Boberg. Jag kan inte låta bli att fråga här. Jag tror inte ni på Miljöpartiet har förstått hur komplicerad den här strandskyddsfrågan är. Vi säger ju faktiskt att vi i Halland, vi är ju ett turistland, vi vill vara det. Det kommer att vara det. Man har gjort en stor undersökning där man ser att norra Europa kommer alltså äventyrsturism. Sverige är ett görhett. Problematiken kring strandskyddet då, det är ju faktiskt så att om vi lantbrukare inte får bruka jorden för att vi inte äter svensk mat, så kommer det ju faktiskt inte finnas så mycket miljöer som våra turister kan vara i. Om inte vi får bo och underhålla våra byar som idag är strandnära, när man inte ens får klippa gräsmattan till byalaget, sätta upp en liten brygga om bastu, för riva det med vite, som vår länsstyrelse säger, därför att folk kan tro att det är privat det här och därför får vi inte göra det. Är det inte precis det här som våra turister vill se? Jag är själv ordförande i Ätens vattenråd. Jag är ledamot i Susåns vattenråd. Jag har på länsstyrelsen när de har haft dragningar ifrågasatt det här med våtmarker. Vi lantbrukare vill ju faktiskt ha våtmarker där de gör nytta. Men vågar vi ha några våtmarker? Nej, för det blir strandnära. Jordbruket, vi vill faktiskt ha en hållbar miljö. Vi vill ju ha ansvar för vår gödsel och så vidare så att inte det hamnar i våra vattendrag. Vi vill bygga våtmarker. Men strandskyddet gör ju att det här är en oerhört komplicerad fråga. Det handlar både om miljö, turister med mera. Och vi på landsbygden vill gärna ha lite kring ben att stå på. Och det handlar ju också om då. Vi måste ju ha attraktiva miljöer. Vi kan inte ha granskog 300 meter ifrån alla våra vattendrag. Ja, det... Nej, men någon alltså... kommentar på detta? Ordentligt att man skulle lätta, och det har man ju också gjort i en del kommuner. Men just här på västkusten så har det ju snarare blivit tuffare. Och det har ju också att göra med att trycket på många attraktiva ställen har blivit så hårt. Och det har varit väldigt många som har önskat privatisera med sina bryggor. Man sätter upp en brygga. Och sen blir man orolig för att försäkringsavgiften blir så himla hög på den där bryggan om den blir offentlig. Ja, så då sätter man upp en skylt privat just på bryggan och sen är det igång. Det är liksom de här små stegen som på något sätt gör att det blir en privatisering som gör att man i slutändan, kanske inte i vår generation men i nästa generation, faktiskt stänger ute de här turisterna och faktiskt stänger ute de som kommer inifrån stan och vill njuta av ett fritt friluftsliv. Så att det här är verkligen, det är tuffa krav. Och det är det alltid när det handlar om mark och ägande. Där det är olika intressen som står emot varann. Men som jag ser det, så tänker man riktigt långt framöver, så tror jag inte på att privatisera stränderna. Det handlar. Men sen ska jag också säga att jag tror inte heller på att kalla en strand utanför ett dike för en strand. Det har alltid hetat strandskydd och inte dikskydd. Liksom. Så att, och som sagt, de jurister jag har pratat med, de är helt övertygade om att det inte ska vara möjligt att göra det här som jag nu har hört har gjorts. Jag tycker fortfarande det är jättekonstigt. Jag lovar att jag ska skicka över domen till dig. Du får gärna göra det. Jag vill inte kivas ytterligare med Agneta om det, för jag tycker jag är glad att Agneta gör den här distinktionen, men det är ju just det där diket som skapar problemen. Men jag noterar då att de där 32 miljonerna som vi har fått igenom för att se över det här så att de här dikerna och grävda dammarna och sånt där exkluderas, de röstade Miljöpartiet nej till igår.
Så vi har olika syn där. Ni vill behålla den här absoluta gränsen vid dikerna. I alla fall är det så det ser ut i riksdagsbesluten. Men vi kommer att jobba med det här. Och vi hade ju ett mål i när vi 2009 tog fram den nya strandskyddslagen. Problemet var ju att det blev inte som vi hade tänkt. Så nu får jag göra om och göra rätt. Det måste man vara ödmjuk och säga. Och jag hoppas att det... Och det som du säger, det är inte lätt. För jag menar, det finns ju stränder som vi behöver skydda också. Och hur drar vi gränsen mellan den stranden som vi vill skydda och den stranden som vi tycker att det kan vara rimligt att kunna göra någonting vid? Och hur ska lagstiftaren göra det? Det är väl därför det har varit så svårt. Det är väl oerhört ofta så att den här stranden man själv bor nära eller bor vid, den kan man gärna tänka sig att bygga på om man själv får bygga. Och sen så de där andra stränderna som man vill besöka, man vill inte ha någonting där, utan de vill man ha fritt tillträde till. Det är ju där som politiken kommer in och försöker göra de här avvägningarna. Ja. Det är precis det här sista du pratar om som det handlar om. Därför att 08:orna sitter och bestämmer, och jag är X08. Kan jag säga det, för jag brukar säga så. Det är 08:orna som sitter och bestämmer hur vi ska göra här nere. Ja, alltså det är ju inte riktigt sant, för att det börjar ju ändå i kommunen, så det är lokala politiker som ändå gör avvägningen först. Ja. Och sen kommer länsstyrelsen. Ja, det är ju det de gör, och det är ju därför lokala kommuner blir lite tveksamma, för de vet att de kommer att få en smäll på näsan av länsstyrelsen, och det är inte roligt för den kommunala tjänstemannen som har berett fram ett ärende till en nämnd att få den smällen på näsan. Så att det skapar begränsningar, men det är ju det vi ska titta över för de där 32 miljonerna som riksdagen har varit kloka nog att besluta om. Ja, vi börjar gå mot beslut. Göran verkligen sitta och... Ja. Vi är stenrika här. Vi har mycket sten. Vi behöver utveckla våra företag mellan stenarna. Och då har vi förstått att det är väldigt komplicerat att flytta en stenhög. Speciellt om de är två eller flera som ligger tillsammans. Och då tänker jag på det här kultur... Ja. Gärdsgårdshistoria. Och det är ett stort problem faktiskt. Och vi har mycket gärdsgårdar här. Men vi skulle behöva lätta på dem allt emellanåt för att kunna vara konkurrenskraftiga med de delar av landet och utlandet som inte har så mycket sten. Ni förstår säkert vad jag menar. Vi behöver bli lite mer rationella. Vi behöver förändra våra byggnader. Och då kanske det ligger en hög sten här som gör att det inte blir gjort någonting. Och det är ett bekymmer. Ja, vad säger ni om stengärdsgårdarna och biotopskyddet? Alltså även där finns det ju en rad olika motstående. Jag får sån lust att ta fram min telefon här. Man får lite sån här sug efter ett tag utan telefonen. Jag har en sån här liten app som... heter kulturminnen. Jag är helt övertygad om att jag kommer att kunna hitta en massa trevliga kulturminnen här på den här appen. Och jag är helt övertygad om att den där appen lockar hit en massa personer som är lite nyfikna på vilka de där kulturminnena är. Men det kanske finns en och annan gärdsgård som ännu inte har blivit ett intressant kulturminne som... Eller som kanske överhuvudtaget inte är det. Och då kanske man borde ha lite enklare och få lov att göra något åt dem. Generellt biotopskydd är inte att man ser ut enskapligt, utan allt gjort att bygga. Alla gärdsgårdar i landområdet. Ja. Och det, jaha, så det har att göra med att man vill bevara biologisk mångfald? Också. Det är allt möjligt. Det är som vanligt en katalog på olika. Ja. Mm. Intressant. Nej, det är jävligt bekymmersamt. Får jag kommentera det lite? Ah. Men intressant ändå. Vid nästa gång träffar med riksdagsledamöterna så kanske vi ska studera den frågan. Jag tror att vi får läsa på lite om gärdsgårdar.
Får jag Ola, har en liten kommentar. Ja, jag har en liten kommentar. Jag kan inte lova att det ska bli lättare att ta bort gärdsgårdar. Det är inte uppe till diskussion. Men jag kan reflektera lite grann över. Nu pratade vi om det här med vattenverksamheter med några igår i vårat parti. Och vattenverksamheter kan ju vara kraftverksdammar till exempel. Det finns ju en utredning som tittar på dem nu. Men vatten är ju också, vattenverksamhet är också dikningsföretag. Och de där kraftverken, de byggdes ju för 100-150 år sedan för att vi skulle kunna utveckla, göra folk lite mindre fattiga och få dem att sluta åka till Amerika och så här. Va? Och detsamma var ju med de här gärdsgårdarna och dikningsföretagen. De lades ju dit och grävdes ju en gång när vi skulle bli lite mindre fattiga och kunna rationalisera vårt jordbruk i ett steg så att vi skulle kunna ha möjlighet att mätta de munnarna som fanns på landsbygden. Och vi är ju lite där igen nu, va? Att nu gäller det ju att landsbygdens folk inte ska emigrera till storstäderna. Och då handlar det ju om att se vad är det vi kan göra då för att det ska finnas goda förutsättningar att kunna driva det här rationella lantbruket med de brukningsmetoderna som vi får möjlighet till då. Till exempel de här satellitstyrda traktorerna som vi har åkt i, till du och jag, en gång. Inte i samma traktor samtidigt, men vi gjorde ju det samtidigt. Och det här sättet att utveckla näringarna kräver ju att vi förändrar landskapet precis på det sättet som vi gjorde för 100 år sedan och skapade de biotoperna som vi naturligtvis på något sätt påverkade. Men vi slutar ju svälta. Det där är ju en ständigt viktig fråga. Vi har ju inte pratat om rovdjuren. Jag hoppas inte det smyger några vargar runt Sibbalt bygdegård. Men det är ju också en sån här lite jobbig diskussion mellan den biologiska mångfalden, kulturminnena och människors möjlighet att kunna bo på, skapa attraktiva boendemiljöer och driva företag på landsbygden. Skitsvårt är det. Hoppas att ni har sett skillnaderna. Ja. Men det kan ju ge en låg till äldre, för jag tror det var faktiskt tack vare i Kalmar län var ett starkt engagemang mot det här med gärdsgårdarna och problemen med det. Idag går det faktiskt att ansöka om dispens från biotopskyddet. Jag har själv gjort det. Om det går igenom. Det brukar gå, man får flytta en gärdsgård då. Lägga upp den någon annanstans. Sen vill jag lite, det här Ola pratar om svenskheten och sånt för livsmedel. Det är en fälla som vi har, gör inget emot att det är svenskt på något vis. Men vi har målat in oss själva den från näringen i LRF också. Att vi kan sälja det på att det är svenskt bara de svenska mervärdena. Det håller inte i handen idag. Vi har EMV på mer och mer. Alltså, ja, du kan inte sälja en Volvo överallt bara för den är svensk. Det handlar ju om konkurrenskraft och marknadsföring. Det vet du säkert som sitter från svensk näringsliv. Och att man får en puff, en hjälp. Jag vill inte ha några bidrag. Men jag vill ha smörjmedel i maskineriet för oss som lantbrukare. Kring sådana här frågor. Ja, vi ska stärka lantbruket. Vi måste hjälpa dem att få rationellare enheter i skogsbygd. Annars försvinner det. Och så vidare, och så vidare. Länsstyrelsen som jobbar med oss, där kanske mer, jag var på en sprutförarkurs där en från länsstyrelsen får utföra en vanlig gammal hederlig rådgivning och lära oss någonting som de gläds åt när de får göra det arbetet istället för det här kontraproduktiva med kontrollerna. Det är ju sådana smörjmedel. Man kanske har länsstyrelsen med sig och jobbar för att utveckla mer än man kan göra idag. Sådana hjälpmedel behöver vi på landsbygden. För vi behöver konkurrenskrafterna. Vi kan måla inte in mig i det. Jag tror aldrig. Jag har varit verksam i ett företag som heter Arla. Mm. Och vi lever kvar. Och har vuxit och vuxit också. Men vi kan inte sälja våra produkter på att de är svenska. Vi klarar oss inte mot handeln. Vi måste ha stora varumärken. Vi måste kunna konkurrera med, eller växa med kedjorna. Det är den bistra verkligheten. Jag vill bara tala om det, för så är det. Vi ser slakterinäringen som har trott. Mitt kött, det är totalt anonymt. Svenskt kött. Jag säljer till Dalsjöfors i Brås. Jag tycker det är närmast slakteriet. Okay. Men det blir helfall. Man är för små på marknaden för att komma in i kedjorna. Sen kött hanteras idag. ICA har tagit över marknaden på butikspackat och så vidare. Va? Du kommer inte in där. Sätt en svensk flagga. Det är svensk flagga på hur mycket grejer som helst. Mm. Du kan inte sälja det, men vi måste vara konkurrenskraftiga bort det. För att vara med. Göran, vad hade du bara en kommentar till biotoper? Ja, det kan ju fejla på mycket med sysselsättning. Åkermarken flyttar inte.
åkermarken går inte att flytta om vi tror att vi ska flytta livsmedelsproduktion till andra länder. Hälften av det vi importerar idag är äts i Sverige. Eller hälften av det vi äter importerar vi. Så var hälften av oss hade slutit om inte vi hade fått någon import. Gärdsgårdar, ja. Men ja, jag tycker om gärdsgårdar. Men vi behöver kanske inte ha alla kvar i framtiden. Vi måste se en rörelse i den riktningen och mot den positiva riktningen så att det går att utveckla. Och gör det inte det så blir det skog som blir planterat. Ta med er det här och så gör någonting åt det, men det är jävligt fort alltså. Du vill ut och lyfta sten. Ja. Debatten eller samtalet har kommit till sin slut. Ja. Vi har försökt att beröra ett antal olika frågor. Och vi har inte greppat allt. Vi har missat sånt område som Skolverkets kvalitetsregler mot skolorna. Om det kan vara ett hot för landsbygdsskolorna. Hur man utmanar de reglerna. Vi har inte pratat så mycket allemansrätt och sådana saker. Men det ger ju utrymme för att ha ytterligare debatter i framtiden. Så att jag skulle vilja ha en avslutande kommentar från er och en väldigt kort sån. Vad bär du med dig efter detta mötet som kommer till att påverka dig i ditt arbete? Ska vi låta Ola börja nu i riksdagen? Ja, vi har pratat om smörjmedel. Vi vill inte ha mer friktion. Det jag är lite orolig för det är att vi får mer friktion, att vi får ökade kostnader och pålagor på lantbruket om vi får en annan regering. Det är det som bekymrar mig mest. Vi gör vad vi kan för att regelförenkla. Vi har tagit bort handelsgödselskatten till exempel som vi pratar om. Och det finns en del andra exempel. Och man ska ju inte tro att Centerpartiet ensamt kan påverka regeringspolitik. Men vi kan göra den bättre och det gör vi också. Jag är orolig för det som händer om den andra sidan vinner. Och sen tog jag med mig den här bilden hit också. Den har jag lagt ut på Facebook nu. Det här är en gård från mitten av 50-talet. Det har hänt rätt mycket på landsbygden sedan dess. Det är en del gärdsgårdar som har försvunnit sedan den här bilden togs. Det här är, hit kom jag när jag var nyfödd. Idag är det en gård som har en konferensanläggning. Där föds upp alpackor och där finns bed and breakfast och en person driver ett byggföretag därifrån. Men det är en granne. Det minsta stället i hela Agerör är nu det största och brukar nästan all åkermark. Också den här gården. En gång fanns det 80 mjölkkor. Nu finns det bara pälsdjur, höll jag på att säga. Så det händer saker hela tiden och vi kan inte hindra den utvecklingen, men vi kan styra den rätt och vi kan försöka underlätta den här utvecklingen på olika sätt. Tack Ola. Agneta, vad bär du med dig här efter? Vad ska du ta tag i nu när du kommer tillbaka? Alltså jag kände ju när jag kom hit så kände jag att det viktiga för mig med den här debatten, det är ju att vi får igång och lyfter frågorna om landsbygdens utmaningar, att vi ser till att få igång den debatten i rikspolitiken ordentligt, därför att som det är just nu att Sverige ska vara det land i EU där absolut flest människor lämnar landsbygden och flyttar till städerna. Det tycker jag är jättetråkigt. Jag tycker det är jättetråkigt med de här 14 000 jobben som regeringen har sett till att de ska lämna landsbygden och flytta in till städerna. Jobb som regeringen själva står för. Och det jag känner att jag bär med mig, det är ju att vi behöver faktiskt ha en politik som tar landsbygden på allvar i fortsättningen. Och då handlar det om att bygga upp mer service. Och det här som Ola har pratat om, bidragspolitik. Jag tycker inte det är bidragspolitik när man gör en omfördelning för att bygga vägar, för att bygga servicecentraler, för att se till att det finns bredband i hela landet. Utan det handlar egentligen om det här som Centerpartiet en gång i tiden stod för, nämligen att hela Sverige ska leva. Och det hade jag hoppats att vi skulle sluta med att vara riktigt eniga om att det är viktigt att man lyfter de här frågorna. Sen kommer jag också att lyfta med mig att till valrörelsen så måste jag bli bättre på näringslivsfrågor. För de här frågorna som ni har lyft här, de har jag inte kunnat svara på, så jag ska hem och läsa på. Tack så mycket. Och som lite avslutning så tar jag ju chansen. Det är ju utannonserat att jag är regionchef för LRF i Halland.
med till Elin Andersson och jobbade på LRF Halland som regionchef. Och i LRF så kommer vi under hela valrörelsen jobba med ett budskap. Sverige är större än storstan. Och jag vill överlämna varsin knapp till er som ni kan få bära. Jag tror faktiskt att ni delar detta både. Ja då. Så mycket. Tack så mycket. Tack. Det är inte ofta vi bär samma knapp kan man säga. Ja, men det kan vi göra nu. Ja. Då vill jag också tacka er som har medverkat här, och landsbygden är oerhört viktig. Moderaterna säger att landsbygden och lantbruket särintresse, ni var inne på det här innan. Socialdemokraterna, de vill utplåna Centerpartiet, de vill ta över landsbygdsfrågorna. Ola svarar med att bjuda in S-riksdagsledamöter i Halland till en debatt. Knäpptyst, inget svar. Sen blir det då att vi ska debattera landsbygdsfrågor med Miljöpartiet. Och vi är jätteglada för att du ställer upp, Agneta. Och att debatten har ju pågått runt om i landet. Ni har sett den i TV mellan Annie Lööf och Gustav Fridolin. Och det har varit på flertal platser runt om i landet. Och regionala debatter också. Vi känns jättebra att vi har det här i Halland. Precis som Helen inleder, att det är ju sitta att den debatten ska vara självklart. I en bygdegård. Det är jätteviktigt att vi diskuterar landsbygdsfrågorna. Att de är högt på dagordningen. Och här är två nyans av grönt, och man har debatterat, vi har debatterat landsbygdens frågor, och den, jag tror att målet är detsamma, sen är vägen lite olika, så är det. Men vi vill tacka er för att ni har ställt upp här. Först och främst ett stort tack till Helen som modererat här alldeles utmärkt. Tack ska du ha. Tack Agneta. Och lycka till. Och tack Ola. Och så vill vi också tacka Team 16 för att ni kom hit och bidrog med kloka inspel och beskrivningar från er verklighet. Tack Anna. Vad Anna du heter, va? Jajamän. Tack ska du ha. Lycka till med din verksamhet fortsättningen. Och tack Jörgen, vi hoppas att ni får svensk mat i riksdagen. Och sen vill jag också rikta stort tack till Karina som har lunchserveringen här i bygdegården för att vi kunde vara här och att hon har fixat donat kring det. Hon är någonstans borta i det. Men vi tackar Karina också, hon får blomman sen. Och tack till er som kom hit och vi har gemensamt bidrag till att lyfta landsbygden, och vi tar det med oss framöver. Tack för att ni kom och en fortsatt trevlig Lucia. Hej Karina, tack.